Råsunda och match mellan AIK och Helsingborg. 14 548 på plats. Och det var en hel del nya ansikten i de bägge lagen. Peter Larsson, gammal helsingborgare, närmast från Köpenhamn tillbaka. Och Mohamed Bangoura tillbaka från Celtic på lån, bägge i startelvan. Helsingborg började piggast, ett jätteskott där, Malango. Och sen hade Helsingborg en ny spelare på topp där, David Ackham. Och han var framfusig värre, speciellt under den första halvleken. Oroade AIK-försvaret åtskilliga gånger. Ett AIK som inte riktigt såg koncentrerade ut. Lite baksmälla efter bragmatchen i Moskva som det såg ut. Lite sömnigt i AIK, men desto piggare i Helsingborg i matchinledningen. Och här då förspelet till ledningsmålet. Och det är David Ackham som påpassligt är framme där. En snabb spelare, och det visste inte riktigt Niklas Backman om där. När han lite nonchalant överlät till Ivan Torina att plocka det där. Men David Ackham, han emellan, fick en fot på bollen. Och redan i den nionde minuten så leder Helsingborg med 1-0. Och så såg det ut i den första halvleken. AIK började så småningom få lite ordning på spelet. Men först en omtalad situation, och det är David Ackham som här springer ensam mot Torina, rundar den, och så kommer Per Karlsson och räddar bollen. Men allt talar ju för att den var inne, men den assisterande domaren tycker inte så. Ackham förtvivlad, och man kan förstå Helsingborgsspelaren. Per Karlsson räddar ju bollen, men nu ser den ut att vara över linjen. Detta hände i den 23:e minuten. Fortfarande då 0-1. Och det skulle dröja drygt en halvtimme innan AIK skulle fixa sin första målchans. Ja, nu såg det ut att vara mål, men så blev det icke dömt. Istället då Daniel Gustafsson, ett läge för en kvittering, men fint räddat Per Hansson i 33:e matchminuten. 1-0 till Helsingborg, rättvist. Man ser till spelet efter den första halvleken. Här ser vi en koncentrerad Per Hansson. Och han skulle få en hel del att göra, för AIK tryckte i gaspedalen allt mer under den andra halvleken. Motumba ett skott där, fin räddning Hansson, 62 minuten. Och nu allt mer AIK. Och Bangoura fick väl inte så mycket uträttat. Här dock ett läge i 67 minuten. Och det är inte långt ifrån att han kan sätta en kvittering. Det är återigen Peter Larsson som gjorde en stor match i Helsingborgs försvaret som är där med en fot. Men märkligt nog så blev det ingen hörna för AIK efter den situationen. Här kommer Henok Goitom in och gör debut för AIK i den 73:e minuten. Och då började det hända saker. Goitom var väldigt pigg och alert. Här ett läge i 76:e minuten. Nils-Erik Johansson, ett jätteskott som tvingar Per Hansson att rädda till hörna. Och den hörnan ska bära frukt. Men det ska nämligen bli en kvittering. Martin Lorentzon, Moskva-hjälten, är där och sätter 1-1. Det är Henok Goitom som är uppe och nickar. Och så står ju Lorentzon där, som han har gjort ett flertal gånger nu under sommaren, och gör mål för AIK. 1-1 i den 76:e minuten. Men inget lag var ju nöjda med en poäng. Det gällde ju att fixa 3 poäng för att kunna haka på i toppstriden. Och AIK satsade allt framåt. Här är Karikari, springer perfekt i luckan. Och lurar ju Hansson, men kommer ur vinkeln. Nu får den ändå i trävirket, detta i 82 minuten. Chansrik tillställning på Råsunda.
Och det blev en riktigt underhållande match. Hörda för AIK. Nu är vi framme i den 90:e minuten. Attackora en hörna och så Lorentzon fram igen. Och ett Helsingborgsben räddar den bollen nu. Anade man att AIK skulle kunna sätta ett segermål. Det har ju varit AIKs riktiga flytväckare här. Och det skulle också bli ett signum i den här matchen. Här då på stopptid. Förspelet till AIKs segermål. Mohamed Bangoura får ett läge. Vänder om på Helsingborgsspelare. Och så Celso Borges via ett Helsingborgsben. Lurar den Per Hansson och Andreas Alm. Neborsa Novakovic och spelarna. Och framförallt publiken får ju glädjefnatt. När matchen står på 91-38. Så sätter Celso Borges 2-1 för AIK. Hans sjätte totalt. Men det var ju ett tag sedan. Han gjorde mål senast i Allsvenskan. Segermålskytt för AIK, Celso Borges. 2-1 till AIK som hänger på i toppstriden. 39 poäng nu. Samma som både Malmö och Häcken. Helsingborg står kvar på 31 poäng.